Det är midsommartid och i våra västkuståar finns nu en fisk som har funnits i över 500 miljoner år. En fisk som är äldre än dinosaurierna och som lever både i rinnande vatten och i havet. Och som ändrar utseende och levnadssätt när den byter miljö. En fisk som är starkt hotad och riskerar att försvinna från våra vatten. Det som är spännande med den här arten är ju att det är en paraplyart. Så har vi den, så visar det ju sig att då fungerar ju havet. Att vi både har fisk i olika storleksklasser och att vattendraget fungerar med lekplatserna och uppväxtområdena. Så man ska vara väldigt glad om man har den här arten i sitt vattendrag. Då kan man tänka, här är det någonting som faktiskt fungerar. Det börjar med att hannen vandrar upp i, som här i Högvarsån. Och då sänder han ut doftämnen som lockar till sig honan. Och då kommer honan och hjälper hannen att bygga lekgropar. Och då bygger de meterstora lekgropar och flyttar tegelstora stenar. Och sen äggen som blir i lekgroparna kläcks till larver som sen växer upp i sedimentet nedströms under många år. Sen går larverna ut till havs, de går igenom en förvandling till att bli blodsugande parasiter ifrån att ha varit filtrerare i vattendraget. Och ute till havet så växer de till först på små, liten fisk och sen på allt större byten. Sen går de upp och känner doften av larverna som sänder ut doftämnen, feromoner, för att locka till sig de lekmogna individerna. Ett bevis på att här har leken fungerat förut. Och då går de upp för att leka, bygga sina lekgropar och dö. Den har en komplex livscykel. Den ska fungera i strömmande vatten för lek. Det måste vara fri väg så de kan vandra upp och hitta de här strömvattenpartierna. Inga vandringshinder eller åtminstone fria passager. Det ska finnas bakvatten. Larverna måste ju också leva. De lever nedgrävda under 5, 6, 7 år i finsediment. Sen ska de ut i havet och hitta stora fiskar, liksom byten. Och då handlar det ju om väldigt stora fiskar som måste liksom, så att de kan växa och bli meterlånga. Och det vet vi ju idag att Västerhavet är kanske det mest utfiskade havet inom EU. Det finns ingen stor fisk. Om det brister på en eller två eller på alla punkterna spelar inte någon stor roll. Det är den svagaste länken som knäcker arten. Och det ser ju inte bra ut just nu. Vi inventerar nejonögon, havsnejonögon i Sverige, i Västra Götaland, Halland och Skåne årligen och har gjort de senaste åren. Och det innebär att man tittar i alla större vattendrag efter lekgropar och lekande individer. 25-28 där så uppskattade man beståndet till 1500-1800 lekfiskar. Och det pratades om alltså många hundra nedanför Hertings kraftverk i Ätran. Idag, de senaste åren, så har vi inte hittat mer än max 100 lekfiskar i våra vattendrag. När man är ute och pratar i bygderna så får man ju höra att det har funnits många, och vi pratar hundratals, tusentals. Havsnejonögon fanns det väldigt gott om. Man kunde alltså inte vada från här vi nu sitter och upp till sjön i princip på sommaren utan att någonstans trampa på ett havsnejonögon och skrämma iväg dem. De var kolossalt vanliga. Tänk dig, vi små pojkar, de var ju nästan lika långa som de. De är ju runt metern långa och de är grova med den här käften. Det är klart att det var jättespännande. De sista åren, jag har inte sett några. För att det hotade havsnejonögat ska finnas kvar i våra vatten är det många olika delar som måste fungera. Det behöver ju fungera både ute i havet och i vattendraget. Så detta innebär att man tillsammans måste jobba. Både med hur vi sköter havet, att vi har kvar stor fisk, liten fisk. Vi måste jobba i vattendragen med att få dem förbi kraftverken som kanske inte har trappor som fungerar för arten.
Vi måste jobba med att ha ett rent vatten som inte är försurat, som inte är grumlat, där vi inte stensätter larvernas uppväxtmiljöer. Så vi har ett gemensamt ansvar här att jobba om vi ska ha havsnönöga kvar i Sverige idag.